Hej, då är det dags för fredagstipset. Och idag ska det vara ska jag göra en lång historia kort. Och hur jag gör det här är att jag tittar lite grann på länkar. Och jag vet, det brukar ju vara så att man skickar iväg länkar hitan och dittan. Och de här länkarna brukar vara jättelånga. Och då kan det ju se lite knasigt ut i ett mejl eller ett sms. Eller om du som sagt ska lägga upp någonting på Twitter. Då kanske till och med länken tar upp hela Twitter-inlägget. Och det kanske är lite tråkigt, för man kanske vill lägga till någonting annat än bara det som man själva länken. Så då finns det faktiskt lite såna här tjänster som man kan använda sig av för att korta ner dem. Och jag tänkte visa hur man kan använda sig av till exempel den som heter Bitly. Så här har jag helt enkelt en adress som är jättelång och som jag vill använda mig av, men i kort version. Så då gör jag helt enkelt så att jag kopierar den och sen så öppnar jag den i Bitly. Jag klistrar in den här i Bitlys sida. Och jag får automatiskt en kort version som jag sen kan kopiera och dela med mig antingen på Facebook eller Twitter och så vidare. Och det är som sagt en väldigt mycket kortare länk. Så om jag går in här på till exempel en ny flik och klistrar in den adressen, så kommer den fortfarande komma till samma sida. Fiffigt, va?